Vi har kommit in på kulturella skillnader nu. Jimmy Åkesson, varför är det så viktigt att diskutera den frågan när man pratar om integration? Därför att det är anledningen till att det ser ut som det gör idag, det är för att man inte har förstått från egentligen alla de gamla partierna sida här att tar man hit Mellanöstern så blir Sverige mer som Mellanöstern om man ska hårdra det. Och det är det som har hänt. Det vill säga att de människor som lever i de här, det vi kallar för utanförskapsområden, de upplever inte själva att de lever i utanförskap, utan de lever ju i ett innanförskap i sin kontext, i sitt parallellsamhälle. Det vill säga att Sverige har splittrats, Sverige har segregerats till följd av en ansvarslös invandringspolitik. Och nu måste vi på allvar börja ställa krav och bygga upp det här landet igen kring det svenska sättet att leva, kring svenska värderingar, kring svenska normer. Herr Bolund. Ja, men så här har det låtit år efter år, årtionde efter årtionde från främlingsfientliga högerextrema krafter i Sverige. När det kom människor från diktaturens Chile så målade man ut det som att det skulle vara undergången för Sverige. När det kom människor från inbördeskrigets Jugoslavien så skulle det vara undergången. När människor kom från Iran för att fly för att man behövde skydd och inte utsättas för våld och förföljelse så lät det som att det var undergången. Och varje gång så har vi kunnat visa att Sverige klarar det här. Vi klarar av att få människor som kommer till vårt land, som får utbildning, som kommer ut i arbetslivet och som faktiskt gör Sverige till ett bättre land. Självklart ska vi klara det den här gången också. Men då måste vi också satsa resurser på det. Menar du på allvar att vi klarar det? Har du sett hur, vilken planet bor du på? Har du inte sett hur Sverige ser ut? Tycker du att de som har kommit till vårt land i tidigare generationer är ett stort problem som polisen? Det eldas polisbilar. Vi har kravaller på gatorna. Du säger, vi klarar det. Det är så verklighetsfrånvänt. När det har kommit en generation tidigare av människor från andra länder så har vi hela tiden visat att vi